måste ta ett sånt här. Ja, kära vänner, jag tror vi får träna lite grann innan vi liksom åstadkommer världshistoriens kortaste bensträckare. Men bra, jag hoppas ni har fått röra på er tillräckligt mycket nu och göra det ni har, måste göra. För nu fortsätter programmet. Och kan ni tänka er, det är bara dräller av jurister här, har ni noterat det? Och nu kommer vi få träffa ännu en jurist. Ja, vi kanske inte... De flesta av oss känner honom som jurist. Själv känner jag honom som den där underbara rösten i radio på lördag förmiddagarna. Och det tror jag nog många gör. Och vad är mer passande att vi en kongress som har rubriken framtid och, måste jag läsa, framsteg, har en verklig framtidsexpert på plats. En som är bra på att spana in i framtiden. Men Jonas Hallberg har också ett förflutet inom akademin. Jur. Kand. Vid Uppsala universitet. Ja. Ja, en kort vända på Riksrevisionen. Ja. Dramatiska institutet. Jaha. Och där hände någonting. Där skulle jag utbilda mig till filmregissör, tänkte jag. Men det blev istället tv-man. Och så hamnade jag på ett program som heter Måndagsbörsen. Som en del... av er fick vara uppe i pyjamas och se på, tror jag. Du är varmt välkommen. Du ska ge oss lite inspiration inför eftermiddagens arbete. Just det. Scenen är din. Tack så mycket. Jag tänkte inte tala om framtiden idag, utan jag tänkte tala om hur man gör när man talar med publik. Och det är jag fullt medveten om att de flesta av er redan vet hur man gör, eftersom ni gör det dagligen, många av er. Hur många gör det dagligen? Ja, det är ju massor av folk alltså. Så ni kan tycka då, jaha, så hur ska vi lära oss någonting av det då? Det är trist före lunch. Men det, ni kan få då en titt in i hantverksgrottan. Liksom. Så här gör den här killen tydligen när han talar om det. Det kanske kan vara intressant. Men förmodligen vet ni allting. Så ni får gärna ropa under gång så här, ja, ja, vi vet, om ni vill. För att det vet ni säkert. Jag tänkte börja med att säga så här, vi ska nu tillverka ett tal. Vi ska göra ett tal nu väldigt snabbt och för att se hur gör man när man bygger upp ett tal. Och jag går tillbaka till de gamla romarna som levde för ungefär 3000 år sedan. Och de blev inte så gamla i och för sig, de blev väl 29 år, så 30 år i genomsnitt. Men vi kallar dem för de gamla romarna. Och de hade en modell för det här som jag tycker är väldigt bra och som fungerar fortfarande. Och då gäller det först att hitta ett ämne. Vad ska vi tala om? Hur ska vi lägga upp? Kan vi hitta en tes som vi vill driva? Och då har jag ett förslag och då vänder jag mig framförallt till Jan Björklund. Han kommer inte här, men han kommer senare. Och då tänkte jag att vi skulle säga till honom att ta 2 miljarder från Irlandshjälpen. För det är nu på gång att man ska ta några miljarder till Irland, va? Och stoppa in dem i högskoleundervisningen. Vad säger ni om det? Visst är det ett bra ämne? Och för att det har utlovats 400 miljoner under 3 år på undervisningssidan. Medan forskningen har fått 2 miljarder. Det är en viss skillnad. Och vi vill gärna ha lite mera. Så att, då tycker vi, låt Irland sköta sina irländska frågor. Det är ju mest bara Guinness och poesi och sånt där de håller på med. De kan klara sitt, medan vi behöver pengar till undervisningen. Och sen så kan man fråga sig så här, vad är egentligen en miljard? Har ni grepp om det? Vad är en miljard? Man kan ju säga så här, 1 miljon sekunder, det är 12 dygn. Det kan man ju överskåda liksom. Men 1 miljard sekunder, det är 32 år. Visst får man en svindlande känsla då av att miljard, det är mycket. Då gjorde romarna så här. De sa så här. Först ska vi inventera. Och vad är det vi ska inventera förresten? Vad är det vi ska leta efter? Är det någon som har en förslag? För att ö så måste vi ha A. Vad är ö? Vad är A?
Det måste ni kunna knäcka. Alltså. Ni håller ju på med det här varje dag. Jag kan ge en ledtråd. Ö betyder övertyga. Argument! Det är rätt! Du har vunnit 80 000 kronor svart. Och då sa han så här. Det var inte så bra pennande. Inventering. Det är första steget på vår resa. Vad kul, här låste han dem. Inventering. Sen så sa han så här. Vi måste leta efter argument. Och då måste vi ställa upp en spalt här så här. Och ta reda på vad finns det för argument för och för argument mot. Och de jämförde det med att gå ut och leta efter fågelägg. Och de letar man letar efter fågelägg där man tror att det finns fågelägg. Och det är likadant med det här. Man letar efter argumenten. Och man kan säga då att vår tes, det var ju det här att ta 2 miljarder till HU, kan vi säga det, högskoleundervisningen. Är det okej att kalla det för HU? Det ska alltid vara förkortningar. Det är vår tes. Och emot kan man säga då, det är synd om Irland. Va? Det är lite synd om Irland. Men för är ju att högskoleundervisningen måste rustas upp. Det är vårt huvudargument. Va? Ett annat argument är ju, ja men forskningen har ju fått 2 miljarder. Eller hur? Så det är rättvisa kan jag säga. Är det någon som har något annat argument? Kan vi säga att undervisning är viktigare än forskning? Är det någon som hävdar det? Det är ingen som hävdar alltså. Det är lika viktigt. Någon kanske hävdar att det är minst lika viktigt. Då är inte det något argument alltså. Men ett argument som alltid går hem, det är det internationella argumentet. Norge har pytsat ut 2 miljarder till sin grundundervisning. Finland kommer att göra det. England gjorde det redan förra året. Frankrike är på gång. Aha, det är det internationella argumentet. Då förstår man att, så bra. Då vore ju vi i Sverige ganska dumma om inte vi också gjorde det. Eller hur? Och då finns det alltid någon som säger, ja men du vet, Sverige, vi är lite speciella. Vad då menar du? Jo men granskogen och brännvinet och midsommarafton. Jaha, och hur skulle det påverka det här? Ja, det vet jag inte. Men alltså, det finns de som säger. Va? Och har vi ytterligare några argument? Om man säger så här, det var länge sedan undervisningen på högskolan fick några pengar överhuvudtaget. Är det ett bra argument? Vi diskuterar inte nu om det är sant eller inte, men vi skrev bara här länge sedan, skriver vi. Okej? Och då säger romarna så här, om vi nu går till dem. Att välj ut dina 3 starkaste argument och rangordna dem sen. Då säger vi det, nu bara bestämmer jag här snabbt, vi hinner inte diskutera så mycket. Utan det här är vår etta, det är det internationella argumentet och... Tvåan är att undervisningen måste rustas upp och trean är det var länge sedan det hände någonting på det här området. Och så säger romarna, börja med ditt starkaste argument. Ta sen ditt svagaste och sen ditt näst starkaste. Det kan ju tyckas vara lite lustigt, men romarna menar att man ska börja starkt och sluta starkt. Jämför med en rockkonsert, börja starkt och sluta starkt. En rolig revy, börja starkt. Sluta starkt. Ja, romarna ansåg att det var så. Så nu har vi bestämt oss för vilka argument vi ska använda. Och då undrar jag, vad gör vi nu? Är det någon som har någon förslag till vad vi ska ta oss till?
Vad gör vi liksom? Kan vi gå till Sveriges riksdag och säga god dag, internationella argumentet rustas upp och länge sen. Tack för ordet. Tycker det? Funkar det? Vad säger du? Ja, men fel ordning. Men alltså, vad ska vi göra? Vad ska vi ta oss till i det här läget? Alltså, jag är värdelös pedagog. Alltså, jag får aldrig något svar på den här punkten. Det har att göra med en mänsklig verksamhet som man kan göra med en hand eller med bägge händerna. Det börjar på S. Ja! Det är rätt. Vi måste skriva talet. Vi har ju inget tal. Vi måste skriva talet. Det är den processen vi ska dra igång nu. Alltså. Och då kan man säga så här. Vad ska vi använda för språk när vi skriver vårt tal? Får vi vara lättsamma? Får vi använda slang? Får vi svära? Vad säger ni? Vi talar alltså nu för Sveriges riksdag. Så vi måste tala långsamt och tydligt. Men får vi använda lite lättsammare ord? Ja, framförallt i citat. Om man citerar sina barn så där som de säger något roligt, då kan man ju svära och hålla på. Jag tycker förresten att den här bilden är rolig för att det är väldigt likt min son när han säger du kan väl diska själv någon gång. Det tycker jag är... Han ser ut exakt så då. Men nu ska vi se vad vi var. Vi har kommit till språket. Och det är viktigt, hur får man ett bra språk? Är det någon som har en idé nu? Hur ska man läsa utredningar från facket? Eller hur ska man få ett bra språk? Vadå? Ja, vilken litteratur? Skönlitteratur, det är rätt. Man ska alltid ha en skönlitterär bok på sitt nattduksbord och ibland läsa i den. Det kan man säga. Det är viktigt. Man smittas nämligen av bra språk och man smittas även av tråkigt byråkratspråk. Så därför ska man hela tiden se till att man får påfyllning. Men ett råd som jag tycker är ett av de bättre på det här området, det är var alltid konkret. Och vad menas med det? Jo, det ska jag visa. För det fanns en man, han finns ju fortfarande i böckerna, Strindberg heter han. August Strindberg. Det här är Hemsöborna och den ska man läsa en gång varje år, gärna på sommaren. För den är nämligen väldigt rolig. Alltså Strindberg på gott humör är en väldigt rolig, trevlig författare. Sen var han ibland sur och grinig och tjafsade med kvinnor och allt möjligt. Men just den här boken tycker jag är kul. Och nu ska vi se, hur bär sig Strindberg åt när han nu skildrar en person? Jo, det handlar om pastor Nordström som har kommit på besök en sen kväll till Hemsö där de här huvudpersonerna bor. Pastorn hade givits ut på stadsresa med sumpen för att sälja fisk. Med bössan väl stuvad i ett nötledersfodral och matsäck och handbok i en sälskinsväska, våt och ruskig, hade han kommit i ljus och värme och sedan han gnuggat ögonen fått plats vid kaffebordet. Inte ett spår av latin och grekiska kunde mera ses i denna från spiselden och två talljus upplysta skepnad, en korsning av bonde och sjöman. Den förr vita handen som vänt bokblad i hela sin ungdom var brun och barkig med gula leverfläckar av saltvatten och solbränna, hård och valkig av åror, skot och rorkult. Naglarna var halvätna, svartkantade av beröring med jord och redskap, öronens musslor igenväxta. De våta ullstrumporna hade hål för stortån som fötternas slingrande rörelse under bordet tycktes oavbrutet vilja skyla. Tröjan var gulbrun under armarna av svett och byxgylfen stod på glänt av brist på tillräckligt med knappar. Och då kan man säga så här, varför skriver bara inte Strindberg pastorn var lite ofräsch? Jo, det gör